Jo, men kan inte du börja med att berätta, vad är dina tankar om det som pågår här idag? Alltså just nu är det lite lättnad över att vi har haft en liten mindre kris här nu i en litet bit vart det inte har varit Christiania som hade stora kontrollen på det vi gör här inne med hash och marijuana och sådär. Så det är, just nu så sätter vi ett punkt här och så driver vi ner allt för att säga att vi är emot så som de här gangsters här nere, de är över för resten av Christiania och polisen. Ja. Och du berättade tidigare för mig att det här rivningen av bodarna var planerat. Kan du berätta om hur det gick till? Jo, alltså vi hade ett stort fällesmöte igår nere i Grå hallen som är en jättestor hall vi har här nere. Vi var en 400-500 eller något. Det var ett stort gäng igår. Och det är ju konsensus som man snackar fram och tillbaka. Men då bestämdes vi att vi skulle sätta en punkt och visa Danmark utåt till att vi står inte innanför den här kriminaliteten och att man har vapen och pistoler här inne. För vi har några lagar här inne och de står vi vid och vi vill inte ha vapenvåld och den hårda miljön. Vad tror du kommer att hända framöver? Tror du att bodarna kommer att få bli borta eller hur kommer det bli? Så just nu är det kristillstånd så bodarna kommer att vara borta i några dagar, men så ska vi hitta på en lösning, för om inte vi hittar på en lösning med haschet här inne då kommer de inte utifrån stan, de stora grupperingarna, att ta över. Och då blir det lite mer krig och lite sånt vart man inte hör allt som man gör när polisen blir skadade på det sättet. Så det kommer bli tufft. Kan du berätta innan det här hände, hur är det att bo i den här stadsdelen? Ja, underbart. Alltså, jag är uppväxt här i 27 år. Mamma och pappa fick mig. Och, alltså, jag har eget ställe nu på typ 80 kvadrat. Och, jag har kompis. Jag känner alla här inne. Och, jag är en riktig hippiebarn som man kan säga. Och, jag har två båtar som ligger här nere också så jag kan ta en liten sväng ut när man behöver komma ut på vattnet och få nu frisk luft. Och så jobbar man ute, det är bra. Om man gör för mycket här inne då blir man lite tokig. Då blir det tungt.